Jag har kollat till dem två gånger i år redan. Men nu ska vi se hur det ser ut nu. Det känns som att de är på god väg i alla fall, båda två. Just det, vatten. Lägger dem där uppe, så. Och så får de lite. Kanske lugna ner lite. De var ju rätt aggressiva sist här. Lägger den där. Av någon anledning så har ju påsen gått sönder där under. Så att, eller fodret har gått sönder. Så tjejerna är ute den här vägen också. Vilket gör ju lite sådär. Men det är sånt som händer. Där kommer en tjej. Då ska vi se hur snälla de är idag. Iva. Ska vi se till att jag drar igen. Så att jag inte får några innanför. Så. Kommer de med pollen också. Ljusblått pollen. Det här ser ju bra ut. Tjejerna är aktiva. Men de har till och med byggt lite där. Det är ju synd. Så. Då ska vi se. Det här är en stackare som inte verkar som så bra tyvärr. Nu ska vi se, vad gjorde jag vattenflaskan? Den ställde jag förstås under. Ja, oj, nu smet ni. Kanske ni vill se vad jag gör också, eller hur? Inte bara... låter. Så. Kanske lite bättre, okej? Okay. Kombinera lite vatten och... Vad gör du där? Okej, men du. Så. Ska vi se här. Det känns bra. De håller på att ta på förråden. Det är bra det. Det är fint, fint. De kör både på... Jag har ju gett dem både... Jag har gett dem både... foder och... Men det här är jättebra. Det börjar bli lite lättare här nu så att snart kommer det bli full fart på de här tjejerna. Här har jag apifondgrejerna som jag tänkte att jag skulle... De har varit duktiga och fixat här. Jag ska försöka få lite ägg i så småningom så att jag kan starta en odla upp en drottning också idag.
Eller det här året. De är snälla de här. Oj, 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 här var det. De har tömt mycket fint här. Jättefint. Det finns horor kvar så det är bra. Tjejerna är jättesnälla idag. Känns det som. Här hade vi. Oj, oj. Här var det mycket bi. Här var det jättemycket. Oj, vad fint det var med pollen. Ska vi se ifall jag kan. Ska bara titta så jag inte råkar drottningen här. Inte för jag tror det, men. Jättebra de orden här. Ja. De är jätteduktiga tjejerna. Nu ska vi se. Ta bort gamla mellanbryggor. Eller vad man ska säga. Där man byggt ihop vaxkakorna. Ska visa här. Ifall ni kan se. Mycket fina färger. Många fina färger. Och den här var alltså typ. Det här var det svaga samhället jag hade. Och det var knappt. Oj, kör tjejen. Lita på dig. Det var, den här samhället var ju knappt två ramar när jag invintrade dem. Och de har klarat sig ypperligt faktiskt. Här har vi drottningen. Det är så fint här nu. Ska vi se ifall hon så vet frukas. Ska vi se ifall ni ser drottningen här. Ser ni den? Ser ni henne? Några är ja, arga på mig så jag håller på att flytta. Och, jättenya gråbin. Jättesöta små saker som en grå och sån här. Riktigt fint ordnat har de här. Och drottningen går där och letar plats att lägga mer ägg på. Så det är bra. Det var väldigt fullt där. Ska vi se här. Det var inte så mycket täckdyngel i de ramarna. Men det var väldigt mycket ägg. Jag försöker ju nu. Titta här. Oj, oj, oj. Här hade de dragit in. Eller flyttat på. Här var det väldigt mycket larver. Väldigt fint runt gjort med poll, täckdyngel, larver, nektar. Och ägg ser jag också. Nya ägg ser jag också, jättefint. Och här har vi också, här har vi täckt väldigt mycket gråbin. Larver, nektar och pollen och har vi ägg här också? Ja, där har vi ägg också. Jättevackra. Så, nu ska vi se här. Vi har en, två. Ska vi se här, är det tre stycken? Nej, här var den svenska flaggan gul och blå, kan jag ju säga. Alltså det här är enormt vackert. Och nektar. Pollen. Några gråbin här också. Men inga ägg. Och inga larver. Och här var det bara täckt foder. Då behöver inte jag gå längre, tänker jag. Då är ju frågan ifall vi ska göra så här.
Så. Sådär. Oj. Det var en stackare som var platt. Försöker ta bort dem så snabbt som möjligt. Så de inte blir extra arga på mig för att jag råkar klämma någon stackare. Nu pågår bidansen för fullt. Försöker att se till att inga tjejer blir klämda här. Det blir så otrevlig stämning då. Ja, det var några stycken som flög ut med pollenet igen. Jag misstänker det. Nu ska vi se, nu tar vi och vänder på den där. Det spelar nog ingen större roll, tror jag. Det är ju lite tajt alltså. Sådär, tror jag faktiskt. Jag är nöjd. Den första inspektionen. Jag hade 3 ramar med ängel i olika stadier och ägg. Så den är på väg. Den är bra på väg. Den är gott och väl på väg. Då ska vi se här. Ja, det där var ju mindre bra faktiskt, måste jag säga. Jag har några stycken. Hur ska jag lösa det här, tror jag? Utan att klämma bina. Det här var ju intressant. Jag får lägga den där försiktigt. Så. Hoppas jag inte klämde några. Men jag vill inte ha... Då har man börjat sätta fast det här, vet du. Det ser fint ut i alla fall. De får faktiskt hålla sig till sina ramar som de har gått om plats om på. Jag förstår inte varför de har byggt... Lagt på extra nu. Och där var jag stackare som var klämd. Och där också. Så de tar vi bort på en gång. Om inte känner doften och blir arga på mig. Då ska vi se här. Nu ska vi vända på den här faktiskt. Så. Så. Nu kör vi. Lite. Kom in. Sådär. Sätter vi på den här. Sen är det som sagt, det finns några ställen som de kan komma upp på. Ut i den här kupan. Så förhoppningsvis börjar de inte lägga allt för mycket vax här uppe då. Baksidan är där. Jag gillar verkligen Huddingekupan faktiskt, måste jag säga. Då gör vi så här, då tar vi en paus nu och sen så kör vi nästa. Då kör vi igen. Den andra kupan. Jag ber så mycket om ursäkt för ljudet. Jag hoppas det fungerar. Jag får kanske ändra på någonting i inställningarna sen. I alla fall det här fungerar på något sätt. Kanske stör. Jag vet. Nej. Det får man. Så.
Så, tar vi vattnet dit. Jag har ju gett det här samhället som är starkare också. Foder för på säkra sidan. Dock så verkar det inte behövas, för jag tror inte de har tagit någonting. Överhuvudtaget. Ska vi ge dem lite rökpuffar här på båda sidorna. Jag har ju lagt på en till lager här för att vara på säkra sidan. Här har vi några små tjejer som ser purfärska ut faktiskt. Sitter på locket och solar sig eller något. Och så var de ute på en liten inledande flygtur för att lära sig området. Ta en paus. Så här har de kittat igen lite här. Som sagt, jag har lagt upp i fonda. Så. Men de äter ju ingenting där. Eller ja, lite kanske de har varit här, men inte mycket att prata om. Alls mycket att tala om. Nu ska vi se, vi gör så här. Jag får inte ställa den här på snedden. Så där kanske det funkar. Hoppas det håller där. Då ska vi se, jag är bara lite nyfiken här uppe, jag tror inte de har... Jag gjorde ju fel, eller hur man ska se på saken. Frida lite på den där så lägger den i skuggan istället. Så. Jag har gjort fel här tror jag. Borde ha lagt den tomma underst när jag fyllde på med en, för jag tyckte de började bli lite trångbodda. Inte riktigt kanske, men ändå. Ska vi se här. Det här är ju tomma ramar som jag har lagt in. De har inte gjort någonting med än, men det kommer ju. Direkt när nektarn börjar flöda så tror jag att det kommer hända lite grejer här. Så jag tar och lyfter av den här för att jag känner att jag vill ha lite... Jag vill undersöka den där sist. Oj, här hade de verkligen byggt ihop dem. Jag gör faktiskt så här, jag tittar lite på de här snabbt här. Här är drottningen. Oj, här är drottningen. Full fart. Okej, det här kommer smälla det här samhället när som helst. En riktig fin och tjock, fet drottning. Ska vi se ifall ni ser henne där. Ser ni henne? Där är hon. Det var en tjej som inte tyckte om att peka på drottningen. Det är full fart här. Det är full fart. Ska jag bara... Jag vet inte ifall jag gillar att hon är... Ja. Kolla att hon ligger kvar där innan jag flyttar på samhället igen. Oj, här hade de verkligen byggt uppåt. Uppskattades inte alls. Men de kröp ner allihopa så snällt så. Nu ska vi se. Ska vi ta bort det här som de har byggt extra. Jättefint. Men jag tycker att det är onödigt att de ska inte bygga åt det här hållet. De har en kupa ovanför. Akta nu tjejen. Bort med dig. Ska jag ta bort allt det som är överflödigt här emellan. Ska vi se här. Tar vi loss den här här. Får vi se. Jag tror att de har rätt mycket foder kvar i ramarna också. Yes, det har de. Den är helt full, den här ramen. Nej, det var den faktiskt inte. De har ätit rätt ordentligt här också. Det är bra det. Tjejerna har jobbat på. Nu ska vi se. De har ju... Mycket förråd har de här. Nu ska vi se.
Hoppas inte det där är en som kryper upp för byxorna på mig. Hoppas det bara myra. Nej, de har mycket foder kvar här. Det har de. Mycket foder där. Nu ska vi se här. Loss. De har foder i 1, 2, 3. Här har de foder och... Ja. Jag säger foder för jag ser att det är samma som är kvar från... När jag invintrar dem nämligen. Men i tjej, flytta på det. Ska vi se här. Hur ser det ut? Här hade vi... Ja. Oj, dum, hör man när de ramlar ut. Ja, här är det både. Ja, här är det. Oj, här var det riktigt fint också. Det här var ju fullt med ägg. Och lite täckt. Så nu försöker jag bara skynda mig på att gå igenom de här samhällena så snabbt det bara går. Hörrni tjejer, ni får faktiskt flytta på er. Jag vill inte ha er uppe på. Ja, där var det någon som var irriterad på mig. Den här är full. Nice. Yes. Täckdyngel. Täckdyngel, larver i olika stadier, ägg. Nu har vi en där också, ja. Vi ser här. Nej, bort. Så ut här då. Den här är också full med täckdyngel. Yes. Och ägg och larver i olika stadier. Yes. Jättefint. Nu har vi 1, 2, 3 va? Eller hur? Eller är det 2? Täckdyng. Oj. Det här är 4. Nu blir någon argare. Nu råkar jag väl klämma någon tror jag. Jag ser en sista här ifall det är täckdyngel på den. Då har jag 5 ramar med. Nej. Okej. Det är. Okej. 4,5 ram med. Nu får ni sluta här nu.
och blev arga. Kan jag ju säga gott. Någonting gjorde jag fel tydligen. Vänta nu lite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okej, 10. Så. Jag blir 10. Så. Och sen tar vi upp den här. Och så vill jag kolla att förhoppningsvis har jag drottningen med mig nu. För annars blir det ingen kul för mig. De kan i och för sig dra upp en ny drottning eftersom det fanns massa nykläckta ägg och så vidare. Men det känns ju väldigt, väldigt onödigt. Nu har det bidans. Och där har vi våran fina drottning. Jättestor och fin. Riktigt stor tjej. Och hon känns som att det här samhället plockade jag i ett träd som hängde där. De hade inga problem med det. Sen har de ju varit väldigt snälla. Det är när det har varit dåligt väder som de inte är så samarbetsvilliga, kan jag ju säga. Så, ska vi se här. Sådär. Där blev det alldeles ypperligt, utmärkt. Bra genomgång, måste jag säga själv. Någon som inte uppskattar att jag har varit hos dem. Ja just det, jag skulle göra det här först. Så var det. Ska vi se här ifall jag får på den här utan att... Ja, men det är inga problem. Det ska vi se. Bort med den här tjejen. Så. Ja, lägger jag på den där. Frågan är faktiskt om jag skulle strunta i den här. Ja, det gör jag faktiskt. Det gör jag. Jag tar och struntar i den här. De behöver inte den, känner jag. Då har vi och...